Halloj! Välkomna till Levande Serier. Jag hoppas ni hittar något ni gillar här. Och det finns mycket att kolla på. Kolla bara under här. Under här, lite, du fattar vad jag menar, under den här videon. Här kan ni söka lite på. Ja, antingen om ni vill kolla videobloggar, då kollar ni länken där. Annars kan ni läsa serier på Nattstorm, och där finns länken här. Det är lite olika bloggar för olika serier. Tortiserier, Nattstorm är de vanligaste serierna. Sen lite längre serier du kan hitta på andra sidor. Jag har även börjat skriva lite aktiv. Lite texter om hur man räddar världen och sånt. Hur man ska leva mer ekologiskt och sådana saker. Det kan ni läsa här under också. Ja. Här finns en hjälplog också. Jag lägger upp texter för att hjälpa folk. Och hur man blir kokt till exempel. Jag var kock en gång i tiden. Så det kan ni läsa lite där. Jag kollar runt på internet om sånt som texter. Så översätter jag det till svenska så alla kan ta del av det. Ja. Så ställ gärna en fråga. Skriv gärna en kommentar på hjälpluggen med en fråga. Så ska jag göra vad jag kan. Göra allt jag kan, och det är ganska mycket. Ska göra ganska mycket jag kan vad jag kan. För att svara frågan. Ja, hjälplugg är det. Sen finns det fotoblogg också. Ja. Men jag tyckte det var bäst att dela upp bloggen så här. Så då hittar man det man vill se lättare. Då kan man följa det man är intresserad av lättare också. För det som alla som kanske inte är intresserade av mina serier då. Men ni kanske vill följa mina videobloggar. Och sånt. Ja. Och det kan ni göra om ni kollar där. Då kan ni bokmärka den istället. Så kan ni andra bokmärka fotobloggen eller serieblocken. Så kan alla se vad de själva vill. Utan att det stör. Och ni som vill läsa mina texter om hur man räddar världen och sånt. Det kan bokmärka där. Jag tyckte det var en ganska bra idé. Ja. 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 Här känner jag gärna upp en Japan. Milda maskot. Ja, när jag har ritat på lite vattensuckerfärg. Så att den blir unik. Ja, så här är det lite maskot där för levande serier. Ja. Ja. Japp, det var det. Nu får ni kolla vidare, det finns mycket att se. Och just du där, du som tittar på detta. Du kan kolla igen och hitta något mycket, något spännande här under. Lycka till!